Jag heter Simone Kreutzer. Jag är byggnadsingenjör och arkitekt och jobbar sedan nästan 30 år i byggbranschen. Och jag heter Tommy Westlund och har hållit på med VVS sedan 1989. Och de sista 10 åren har jag gett mig in i passivhusbranschen och numera jobbar jag med helheten. Inte bara tekniken, utan även grunderna. Vi har tänkt oss att öppna en YouTube-kanal för att vi märker att det behövs kanske för byggherrar att veta lite mer om hur man bygger hus och varför man ska tänka på detaljerna och material lite mer än vad man gör idag. Ja, det vi märker är att den vanliga personen som ska bygga har väldigt svårt att hitta kunskap och få tag på rätt sorts folk. Så vi försöker nå ut på detta sätt. För 3 år sedan har vi byggt själv. Och nu har vi hunnit bo 3 år i huset och sett hur det fungerar och hur det uppför sig. Vi har funderat länge hur vi skulle kunna bidra att bygga bättre hus. För att vi tror att man kan bygga betydligt bättre hus än man gör idag. Och då kom vi på att det kanske är en idé att starta en YouTube-kanal. Här kan vi blanda tips och råd, visa på sämre konstruktioner och bättre konstruktioner, hjälpa till att få fram kloka saker och visa på de som inte är så kloka. Det är fortfarande 40% av all energi som används för att värma ett hus. Och det är alldeles för mycket. Det var en 15-årig tjej som nyss har sagt att vi måste ta tag i detta nu för att se till att den generationen som kommer efter oss också har resurserna kvar. Och vi tänker göra det med att bygga bättre hus. För det normala är att vi bygger lite halvbra hus och sen försöker vi med olika sorters teknik få ner energiförbrukningen. Vi kombinerar ett perfekt byggt hus med en liten perfekt teknik. Att bygga hus idag, det gör vi ju likadant som 30-40 år tillbaka. Det har inte utvecklats så mycket. Tittar man i bilbranschen, det har hänt mycket, mycket mer. Eller på mobiltelefoner och så vidare. Så vi tror att det behövs göras något nytt i branschen för att bygga bättre hus. Och det ska vi göra nu. Men det är inget hokus pokus det vi håller på med. Det är så enkelt som sunt förnuft. Och lite kunskap om material. Hur de fungerar och vart de passar bäst in i en konstruktion. Vad är det egentligen det här med lufttätheten? Behövs det en plastfolie? Eller köldbrygga? Vad är köldbrygga? Geometriska, konstruktiva? Är det någonting som är viktigt? Och vad behöver jag tänka på när jag väljer att bygga hus? Hur ska jag bygga upp mina tekniska system? Är hål i väggarna och frånluftsvärmepump en bra lösning? Ska jag kombinera frånluftsvärmepump med golvvärme? Hur ska jag då få varmt och skönt när den kalla luften drar in? Eller hur är det med fönster? Jag menar, ett fönster är inte bara någonting man tittar igenom eller man får dagsljus i, utan det finns funktioner för det. Det är viktigt att veta hur ett bra fönster är uppbyggt och hur man monterar detta i väggen. Ska jag kanske använda självdrag, vädring eller ska jag ha till- och frånluftsaggregat med passiv återvinning så att jag på 170 watt får huset genomventilerat och tappar nästan ingen energi alls? Vi tror ju ni har många frågor, ni också, ni som bygger nytt eller vill köpa hus eller renovera. Och det är ju jätteviktigt att det finns någon man kan få hjälp av. Och vi tror att vi har med som 30 år i branschen kanske erfarenhet att hjälpa just er.